gärna. Kom en gång till där, men det får du inte ligga till där. Det där dumt där med skänken. Ja. En gång till. Osvar. Det är liksom hans grej. Han har gjort det till hans grej. Han är hemsk. Men ta tag i honom med en låg hand. Låg hand. Håll i, håll i, håll i. Ja. Då ja. Klappa. Det är smart. Det är minst i vägen. Oj. Vänta! Vänta!
den. Och så hoppar du upp det. Och sen möter du Hanna där. Och sen tar du ner med. Jag tycker du gör helt exakt. Utan var bara lugn och håll honom rakt. Det kravet du kan ställa är att han inte får vika av linjen. Men att han stannar gör ingenting. Nu däremot så kan vi hålla ben på ben. Åh ja! En gång till! En gång med båda, Hanna. Båda en gång till. Och sen får du en gång själv sen. Men han är ganska tydlig här. Och ställa frågan. På med ben då. Putt, putt. Två gånger. Tapp, tapp. För han är, då är han ju väldigt fram på skänken. Du får inte vänta till för sent. Nu, nu. Själv på rull. Jättebra, Emily. Fortsätt trava. Och du kan stanna där, Hanna, så han ser dig här. Nu. Beröm jättemycket. Jättebra, Emily. Oh.